Efter det andra världskriget med tiotals miljoner döda antog Förenta medlemsstater år 1948 deklarationen om de mänskliga rättigheterna. Det är en principförklaring och ett allmänt tillkännagivande om största möjliga medmänsklighet, respekt och gemensamma ansvarstagande. De mänskliga rättigheterna gäller för alla. Det slår fast att var och en, oavsett land, kultur och sammanhang, är födda fria, är lika i värde och har samma rättigheter. Det syftar till att människor ska få möjlighet att leva ett drägligt liv. Mer konkret handlar det om rätt till saker som mat, husrum, arbete, utbildning, tro, likhet inför lagen och rätt att delta i det politiska styret. Tanken är att de mänskliga rättigheterna ska skydda människor mot övergrepp och skapa förutsättningar till ett värdigt liv för alla på jorden. FN-deklarationen om de mänskliga rättigheterna har sedan 1948 varit vägledande för politisk, ekonomisk och social utveckling över hela världen. Notera att FN-deklarationen är vägledande den är i sig alltså inte juridiskt bindande. Det är enbart en rekommendation om hur det borde vara. Det går därför inte att åtalas och dömas för att ha brutit mot FN-deklarationen. Flera stater och internationella avtal har emellertid stiftat lagar som baseras på FN-deklarationen. Dessa lagar och avtal är däremot juridiskt bindande med risk för straffpåföljd för människor som bryter mot dem. I Sverige skyddas de mänskliga rättigheterna i grundlagen. I den Europeiska unionen, som Sverige tillhör, finns också flera lagar baserade på de mänskliga rättigheterna. Sverige har skrivit på flera konventioner för mänskliga rättigheter. Några av de viktigaste handlar om Konvention om avskaffande av alla former av rasdiskriminering. Internationell konvention om ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter. Internationell konvention om medborgerliga och politiska rättigheter. Konvention om avskaffande av all slags diskriminering av kvinnor. Konvention om barnets rättigheter. Konvention mot tortyr och annan grym, omänsklig eller förnedrande behandling eller bestraffning. Konvention till skydd för alla migrantarbetares och deras familjers rättigheter. Konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Den svenska staten ansvarar för att säkerställa full respekt för de mänskliga rättigheterna i Sverige och för att svensk lagstiftning överensstämmer med landets internationella åtaganden